Välkomna till säsongens sista avsnitt av Mitt i Schack. Idag så ska vi förbereda er inför en hel sommar utan Mitt i Schack. Och för att klara det, då ska vi bland annat berätta om en ny kategori av schacktävlingar som spelas nu i sommar. Alfred och Amelia ger er tips på hur ni ska vinna sommarens alla partier, eller åtminstone få starka ställningar redan i öppningarna. Schackproblemet är matt i 5 drag för att verkligen få igång hjärnan. Och i schackhistorien så ska vi få höra om olika typer av udda schackvarianter. Så, nu kör vi! Den globala finansiella krisen har haft viss effekt på turneringarna, men inte så som man skulle kunna tro. En ny kategori av öppna turneringar växer fram, Super Opens. Det är turneringar med prispotter på över 30 000 euro som är öppna för vem som helst att delta i. Aeroflot, Capelle de la Grande, Dubai Chess Open och Narcissian Open är bara några av de turneringar i den klassen som har spelats hittills i år. Och nästa på tur är det Albena Chess Open som spelas mellan den 25 juni och 3 juli i badorten Albena i Bulgarien. Turneringen stoltserar med en prispott på över 40 000 euro. Första priset i Albena är 8 000 euro, men något som är ännu bättre för schackentusiaster är att det finns 30 priser från 1 000 till 100 euro för amatörschackspelare och 16 priser från 500 till 100 euro för ungdomar. Hittills har redan 120 spelare anmält sitt intresse att delta. Ex-världsmästaren Anatoly Karpov har varit väldigt engagerad i skapandet av en folkets bil som kommer kallas för Mishka i många år nu. Projektet syftar till att skapa en bil som ska kosta mindre än 200 000 rubel, vilket motsvarar strax under 45 000 kronor. Karpov, grundare av OAO Mishka Tula Moskva, sa i en intervju med The Vlog Petersburg att folkets bil redan kan gå i massproduktion. Mishka kommer väga cirka 650 kilo och ha maxhastighet på 170 km per timme, och den kommer förbruka 5,8 liter bränsle per 100 km och kunna frakta upp till 400 kilo i last. 12 sådana här bilar har redan tagits fram och används för närvarande. Bolaget behöver fortfarande samla ihop kapital, men redan har över 50 000 förbeställt den här bilen. Ja, vad kan vi säga? Lycka till ute på vägarna! Den första internationella schackturneringen Forni di Sopra kommer att äga rum mellan den 12 och 18 juni i Forni di Sopra, en del av Friuli Dolomites National Park och en av juvelerna i de italienska alperna. Förutom hisnande landskap så erbjuder turneringen även 3 spelgrupper fördelade enligt ranking. Ni kan följa turneringen på academiainternationaledischacki.com där de 30 första borden kommer att sändas live. De tyska klubbmästarna OSG Baden-Baden tillkännager att de har gjort ett stort nyförvärv. Från och med nästa säsong kommer Rustam Kasimdanov stärka laget. Ex-världsmästaren kommer att ersätta tysken Georg Meyer som flyttar till USA på grund av fortsatta studier. Och så slutligen, den 20:e årliga Chicago Open hölls mellan den 26 och 30 maj på Western Chicago North Shore Hotel. Turneringen spelades i 6 olika rankinggrupper och den totala prissumman för alla sektioner var 100 000 dollar. Stormästaren Timur Gadev från Uzbekistan, som för närvarande studerar vid University of Texas i Brownsville, vann huvudeventet i den öppna klassen genom att samla ihop 7,5 poäng. Han vann i finalronden mot stormästaren Tamas Galashilevi, vinnaren av den nyligen spelade Philadelphia Open, medan stormästarna Alejandro Ramirez och Pentala Harikrishna kämpade sig fram till en remi i det inbördes mötet, vilket gav dem en delad andra plats på 7,5 poäng vardera. Fullständiga resultat finns på den officiella hemsidan chicagoopen.net. För nu är det dags för öppningsskolan med Alfred och Amelia. I det här för säsongens sista avsnittet av öppningsskolan så kommer vi att avsluta vår analys av den skotska gambiten. Som vi sa förra veckan så kommer vi att fortsätta med att se på vad som händer efter svarts femte drag D5 i den här ställningen. Som vi ser så hänger nu den svarta springaren på F6 och den vita löparen på C4, båda hotade av varsin bonde. Så vit står här inför ett vägval, och Alfred, ska han ta springaren på F6 eller ska han flytta sin löpare? Jo, Amelia, ställningen här är ytterst komplicerad och det är mycket svårt för vit att avgöra vad man ska spela härnäst. Att ta på F6 är lockande. Draget forcerar svart att ta på C4 och nu kan ju vit ta på G7, vilket fullständigt förstör svarts chanser för att kunna rokera kort. Men faktiskt så är det inte alls så enkelt för vit.
För nu spelar svart bara dam till e7 schack, varpå dam till e2 och ett byte på e2 följer. Och nu behöver svart bara ta på g7 och ta med nu en titt på ställningen ser man att svart har en helt överlägsen ställning. Den tänkta svagheten i den svarta ställningen, hålet på kungsflygeln, är fullständigt irrelevant. Däremot så har svart lyckats skapa en väldigt stark löpare på a1 till h8 diagonalen och mycket starkt centrum med c och d-bonden. Utöver det här så har svart även löparparet, vilket kommer kunna krossa den vita ställningen totalt. Nej, det här är en fortsättning som vit inte kan tillåta. Vit måste istället hitta en variant var de svarta centrumbönderna inte blir så farliga som i den här ställningen. Så istället för att ta på f6 så ska vit flytta sin löpare. Men vart? Jo, till b5, där den gör som mest nytta. För här så hotar den inte bara på springaren, utan bindningen gör så att bonden på e5 garderas indirekt och så att bonden på d4 plötsligt blir ogarderad. Svart hinner nu inte gardera sin d4-bonde då springaren på f6 fortfarande är hotad, så svart får svara med att spela springare till e4, vilket är väldigt central placering för springaren, och vi tar nu på d4. Något som ska noteras här är att vit även nu hotar att ta på c6 med ett hot mot mina kvalitet. Svart spelar därför här löpare till d7 och garderar sin springare. Men det befriar även springaren från bindningen, vilket gör så att springaren nu hotar att ta på e5. Vit löser det här problemet genom att helt enkelt eliminera den hotande springaren på c6 genom löpare tar på c6 och svart svarar med b tar på c6. Partiet har nu för första gången på ett bra tag nått en situation var egentligen inga pjäser under direkt hot. Och det är dags att utnyttja detta luftrum till att utveckla sig. Och vit löser det här problemet genom att rockera kort, vilket ställer kungen i säkerhet samtidigt som det aktiverar tornet och tillåter en framtida frammarsch med f-bonden. Svart följer vits exempel och utvecklar sig genom att spela löpare till c5 och nu följer vits f3. Det här draget kan se skumt ut, att öppna F-linjen, och det är precis efter det att svart har ställt sin löpare på linjen mot kungen. Men saken är sådan att svart kommer att ha svårt att snabbt kunna pressa på den linjen och att därför utgör inte det här någon fara. Vidare så behöver vit avancera med sin F-bonde för att gardera E5-bonden och stärka centrumet. Ja, för vit ska ju här inte spela F4 direkt, då svart efter F3 måste flytta sin springare. Och efter att den gått till G5 så kan vit nu spela F4, vilket tvingar tillbaka springaren till E4, vilket alltså innebär att vit har vunnit ett tempo. Ställningen är här annars lika, var svart har kompensation för sin dubbelbonde på damflygeln på grund av löparparet. Men nu så avslutar vi säsongens sista avsnitt av Öppningsskolan. Nu är det dags för Antonia att presentera ett nytt schackproblem, så varsågoda. Då var det dags för säsongens sista schackproblem, och som en förberedelse inför sommarens alla tävlingar och evenemang så blir kvällens schackproblem en riktig utmaning. Vi ska nämligen hitta en matt i 5 drag som vit gör på svart, så jag tycker vi kör igång direkt. Det finns ingen anledning att slösa med tid här. Vit vinner i 5 drag. Lycka till! Vit offrat dam och lätt pjäs, det vill säga löpare, för att få upp just den här ställningen. Det betyder också att vi inte ska vara för snabba med att offra fler pjäser. Vi måste ju ha några kvar att matta med. Här har vi ett väldigt starkt tryck mot F7 och en bra tonlinje mot kungen. Men vi vill emellertid inte spela ner tornet direkt för att offra det, just därför att vi kommer behöva det vid matten.
Det naturliga här är att utnyttja den svaga F7-rutan och det är också det enda rätta draget här. Bonden slår F7 med en schack vilket tvingar svart att slå tillbaka med tornet. Nu slår löparen med en schack garderad av springaren vilket tvingar kungen att gå till F8. Nu förstår vi också varför vi behövde ha kvar tornet med i spelet, nämligen för att dra ner det till H8 och tvinga upp kungen till E7. Visst kan vi slå damen, men vi har redan själva offrat dam och pjäs, så det lönar sig verkligen inte att slå den nu. Dessutom så har vi ju matt här och för den måste tornet stå kvar på 8:e raden. Kom ihåg att vi redan spelat 3 av våra 5 drag. Nu när kungen står på E7 måste vi schacka kungen samtidigt som vi garderar F6, vilket just nu är en möjlig flyktruta. Så det vi spelar är springen till D5 schack. Den svarta kungen är verkligen illa ute och är illa tvungen att gå till D6. Kungen hotar vår springare, men det hindrar oss inte från att spela det 5:e och sista draget. Vi spelar nämligen bort springaren till C4 med en schackmatt. Ja, det här var matt i 5 drag och en utmärkt uppvärmning inför en hel sommar utan Mitt i schack. Kom ihåg att ni alltid kan gå in på ChessTV.eu för att hitta föregående schackproblem ni kan träna på. Det vill säga om ni skulle komma att verkligen sakna den veckovisa utmaningen. Innan det blir dags att önska er en trevlig sommar så ska vi till Arnets schackhistoriska avsnitt och höra om udda schackvarianter under schackets historia. Varsågoda! Jag har i tidigare avsnitt under våren berättat om schackreglerna för den medeltida varianten av schackspel. Där damen var en ganska svag pjäs som bara kunde flytta sig en ruta i taget. Och det bara diagonalt. Dessutom flyttades löparen diagonalt men inte som nu utan exakt 2 steg och med rätten att hoppa över en pjäs som står på mellanrutan. Kungen, tornet och springaren flyttades däremot precis som nu. Ja, övriga små detaljskillnader mot nuvarande schack hoppar vi över här, men vi kan nämna att den här varianten av schack kan ses som en vidareutveckling som gjordes i Persien av det ursprungliga schackspelet som i Indien kallades för chaturanga. Den persiska varianten brukade kallas för chatrang och var den som spreds till olika håll i Europa där det också utvecklades lite olika variationer på olika håll. Förutom att man utvecklade den moderna varianten av schack så dök det också upp många udda varianter av schackspelet genom historien. Ingen har ju riktigt kunnat tävla med den moderna varianten men några har vunnit en del uppmärksamhet. Och idag tänkte jag berätta lite om 2 olika varianter. Och i den här lilla boken så finns annars ett drygt 30-tal olika varianter beskrivna. Och en av dem är det så kallade bysantinska schacket. Ja, som namnet antyder så var den här varianten populär i det bysantinska riket och är alltså en gammal variant. Bredet är runt med 4 koncentriska ringar, vardera med 16 rutor. Det vill säga antalet rutor blir 64, precis som på ett vanligt schackbrede. Pjäserna är de samma som i chatrang och de flyttas med samma regler som i det medeltida schacket. Ja, det finns en specialvariant där man också utnyttjar de 4 rutorna i mitten, men i huvudvarianten som jag ska berätta om här använder man bara de 64 rutorna i de 4 ringarna. Pjäserna de placeras ut så här. Och beteckningen på kung, ja, det var förstås shah från persiskan. En speciell regel som har med geometrin att göra är att om 2 av den ena spelarens bönder möts och blockerar varandra så får motspelaren ta bort de här bönderna från brädet. Ja, det här lilla miniatyrpartiet ges i boken Chess Variations, men kom ihåg att det är medeltidsreglerna som gäller. Thank you.
Den andra varianten som jag tänkte berätta lite om är en modern variant som i första hand förknippas med Capablanca. Även om Bird hade hittat på en variant som i princip var densamma som Capablancas, den var cirka 50 år tidigare. Capablancas variant tillhör familjen med utökade bredden med plats för ytterligare en eller flera nya typer av pjäser. Genom historien så finns ett otal sådana förslag och det påstås till och med att en sån variant föreslogs av Gustav den tredje. Men det har jag berättat om i ett tidigare avsnitt. I Capablancas variant så har bredden de vanliga 8 raderna men är 10 rutor brett med plats för 2 nya pjäser som han kallade för kansler och ärkebiskop. Så här är de placerade. Kanslern får flyttas som en springare eller torn och ärkebiskopen får flyttas som en löpare eller springare. De andra pjäserna flyttas som i vanligt modernt schack och reglerna i övrigt är de samma. Enligt Edvard Lasker så blir partier i den här varianten ofta kortare än i vanligt schack och Capablanca ansåg att den här varianten var överlägsen jämfört med vanligt schack. Ja, i boken Chess Variations så ges följande exempelparti. Ja, med de här udda varianterna av schack så avslutar vi för idag och tar sommarlov. Men vi återkommer i slutet av sommaren med nya gamla teman. Så vi ses då. Ja, det känns lite sorgligt att avsluta den här veckans avsnitt om Mitt i schack. Men vi ska inte låta oss bli allt för nedslagna för vi är ju tillbaka igen den 29 augusti. Och då är det ett fullproppat avsnitt med reportage och massvis med resultat från stora schackevenemang i sommar. Tills dess vill vi önska er alla en riktigt trevlig sommar med mycket sol och bad och schack såklart. Ni vet att ni alltid kan hitta våra gamla avsnitt på ChessTV.eu och så kan ni naturligtvis höra av er till oss om ni har några önskemål till nästa säsong. Så, trevlig sommar och lycka till i alla era schackpartier och så ses vi igen i augusti. Hej då!